skrivtips med Täby bibliotek. Vad i världen ska man skriva om? Framförallt finns det två saker. Den ena saken är någonting som du älskar att läsa om. Så till exempel, gillar du humor? Skriv humor. Om du gillar lyckliga slut? Eller gillar du böcker som du börjar gråta vid slutet, som du blir berörd av? Lägg märke till det och tänk på det i ditt eget skrivande. Det andra, det är någonting som berör dig. Det kan vara att du har upplevt kärlekssorg. Skriv en dikt om det och var ärlig med dina känslor. Det kan vara att du bryr dig om djurens rättigheter. Skriv om djur och ditt engagemang kommer att lysa igenom. För att förstå bättre vad du vill skriva om, gör två listor. Den ena kan du kalla för ja-listan. Här gör du en lång lista över alla sakerna som du vill ha med i din berättelse. Till exempel, nycklar som dyker upp på oväntade ställen. Skriv ner allt du vill ha. Så nästa gång du tänker, vad ska jag skriva om? Ta fram listan. Det andra är nej-listan. Tycker du att det är jobbigt att läsa om karaktärer som blir mobbade, få med det på nej-listan. Och det är bra att ha en sån lista, för annars så kan saker som du inte vill skriva om plötsligt slinka in i det skrivande. Så håll koll på det med en nej-lista. Ta tillvara på din ja-lista och din nej-lista och spara dem på ett säkert ställe. För det säger jättemycket om dig och vad du vill skriva om, och du kan ta fram det igen när du kör fast i ditt skrivande. Och tänk inte på vad din lärare vill läsa, eller dina föräldrar, eller dina kompisar. Det här är ditt skrivande. Och det ska vara kul, det ska vara någonting du vill skriva om. Lycka till i skrivandet!